Vad skulle du göra? Vad skulle du göra om du fick 10 miljoner? Jag skulle köpa en båt. Jag skulle köpa en fin lägenhet. Jag skulle säga upp mig och bara läsa. Jag skulle ge pengar till mina föräldrar. Jag skulle sluta jobba och börja läsa till ingenjör. Jag skulle lägga mer pengar på min hälsa. Jag skulle flytta till Spanien. Jag skulle gå på konsert varje helg. Jag skulle testa nya saker. Jag skulle gå på restaurang varje dag. Jag skulle ha så roligt jag kunde varje dag. Jag skulle resa till solen. Jag skulle köpa en husvagn och ta med familjen på husvagnssemester. Jag skulle flytta ut på landet. Jag skulle tågluffa med min familj. Jag skulle bjuda mina vänner på middag varje helg. Jag skulle åka på semester oftare. Jag skulle börja åka slalom. Jag skulle sluta oroa mig. Jag skulle inte lämna hängmattan en sekund. Vad skulle du göra om du fick 10 miljoner? Om jag fick 10 miljoner skulle jag köpa en båt. Om jag fick 10 miljoner skulle jag köpa en fin lägenhet. Om jag fick 10 miljoner skulle jag säga upp mig och bara läsa. Om jag fick 10 miljoner skulle jag ge pengar till mina föräldrar. Om jag fick 10 miljoner skulle jag sluta jobba och börja läsa till ingenjör. Om jag fick 10 miljoner skulle jag lägga mer pengar på min hälsa. Om jag fick 10 miljoner skulle jag flytta till Spanien. Om jag fick 10 miljoner skulle jag gå på konsert varje helg. Om jag fick 10 miljoner skulle jag testa nya saker. Om jag fick 10 miljoner skulle jag gå på restaurang varje dag. Om jag fick 10 miljoner skulle jag ha så roligt jag kunde varje dag. Om jag fick 10 miljoner skulle jag resa till solen. Om jag fick 10 miljoner skulle jag köpa en husvagn.
Om jag fick 10 miljoner skulle jag flytta ut på landet. Om jag fick 10 miljoner skulle jag tågluffa med min familj. Om jag fick 10 miljoner skulle jag bjuda mina vänner på middag varje helg. Om jag fick 10 miljoner skulle jag åka på semester oftare. Om jag fick 10 miljoner skulle jag börja åka slalom. Om jag fick 10 miljoner skulle jag inte lämna hängmattan en sekund. Om jag fick 10 miljoner skulle jag sluta oroa mig.